Nu är vi på väg upp till Norrland och vi blir lite hungriga på vägen, så vi ska stanna och köpa ett riktigt fiskmål. Jakob ska beställa först. Hej. Hej Louise. En Big Mac Rubber med company, tack. Big Mac för ni? Big Mac Rubber och company. Vad är det? Nej, det blev visst ingen Big Mac Rubber och company. Stor fisk! Hur stor var den? Stor! Hov! Det verkar ha kommit en huggperiod här. Smaka på en gång. Nu tar vi och käkar lite makaroner och köttbullar. Fy, den är big! Riktigt fin. Killa, killa, killa. 10 plus! Lätt 10 plus! Rolig fight. Nu är det typ 10 meters rusning och sånt där. Under en veckas tid hade vi ett grymt fiske uppe i Norrland med ytbeten. Jag åkte där längs med vägen och så såg vi en fin sjö här bakom som jag tänkte testa nu. Vi ska fiska i 2 stycken takbåtar och med oss har vi Jakob Lexe. Vi packar i allt i båtarna här för att det är rätt nära till lilla sjön här, så bär vi ner båtarna så ligger allt i och så kör vi. Helvete. Oj. Avkörd. Ja, 1, 2, kör. Ah, ett träd. Kom igen, en fil. Slip. Här hoppar vi då innan det händer någon. Nej, vi åker ut. Vi släpper ut båten så hoppar vi sen. Är du dum eller? Alltså, vi skjuter ut den i mitten sen hoppar vi. Ja. Nu tar vi och käkar lite makaroner och köttbullar. Det är då mycket mygga så man måste ju skydda sig. Jag kan, vad heter det? Aj! Men hörni, har vi ens vatten med oss? Ska hämta lite vatten så vi kan koka mat här. Efter maten fick jag en riktigt fin plog på mitt ytbete. Men jag tyvärr tappade den. Det var riktigt coolt att se en sån stor plog ändå. Det var det jag kom hit för. Den är 3 kilo. Kolla den. Jo då. Den är ju på potten. Tog in bland näckrosarna. Vilka långa ränder den hade på magen. Det var faktiskt lite coolt det. Ja, jävlar. Kolla. Vi hade bra mängdfiske. Men vi hade fått reda på ett vatten där det fanns mycket större gäddor. Min kompis Johan hade tipsat oss om ett bra ställe som låg på vägen hem. Så vi tänkte att vi bara kör på. En rätt skaplig fisk här. Vi fick tips här av Jakobs kompis Johan om det här stället. Och det verkar ju leverera från första början. Nu har de på trippelhugg där borta i andra båten, så vi ska gå dit och kolla. Det verkar ha kommit en huggperiod här. 3 gäddor smakar på en gång. Alla hela båten får hugg. Det var inga jättefiska, men riktigt kul.
Återigen Richard i droppet. Vi hade stått i samma bakvatten hela dagen. För jag minns att slängde in mot några stenar och så bara smällde det till. Grym fisk. Smakar på som fan i ådran. Ja, det var, vi såg direkt att det var en stor fisk när den bara gick upp i ytan och bara skakade med huvudet. Ja. Sen började kampen kan man säga. Ja. 111 cm var. 110 var den. 110. Riktigt fin. Det var att dra åt helvete och det piggaste jag har med om. Efter den gäddan, då märkte vi att de större var på jakt. Här har vi en över 6. Tobbe har en i händerna över 7. De drillar en 6 kilos minst där borta. Jag fick denna. Och den tog på en piggkärl med en Bobber Power Rattle i sig. Stor fisk! Stor fisk! Hur stor var den? Stor! Hov! Hov! Filip! Johan kan ta den hit. Vi får dra in oss här. Nej, alltså, jag vet inte hur stor, men den var fin i alla fall. En 4 kilos. Det är en 4 kilos. Vi trodde den var stor, men de är ju så starka i strömmen. Även de små gäddorna i strömmande vatten kan vara riktigt starka. Så det är väldigt lätt att bli lurad och tro att det är en stor gädda. Höjde på en gädda på 5,5 kanske. Någonting. Tog på en blå piggkärr. Tappade ett hugg, ett stort hårt hugg på den här innan. Sen så höjde den här på. Rolig fight. Trodde den var mycket, mycket större ett tag där. När den gjorde typ 10 meters rusning och sånt där. Men det var kul. Jag har känt honom sedan tidigare och när vi stod där på den platsen han pratade om så bara smackade det till för honom. Här har vi en riktigt stor gädda på. Ändra spärren bara för den här kan... Chilla, chilla, chilla. Oh, 10 plus! Lätt 10 plus! Nej, det är en 10 plus. Det är en lätt 10 plus. Tror jag. Det är en 10 plus. Lugn. En tia. Ja! Yes! Fy fan vad gött! Jävlar vad bra! Tio och fyra. 130 centimeter. Ja, helt sjukt. Och vilket hugg! Bassmall till. Ja, det är bassmall. Ja, tack så fan. Grattis. Jag förtjänar du alltså. Jag tycker vi tar en till. En till. Minst en till. Ja, jag fick ändå en gädda här. Rätt fin. Den är ju skaplig. Nu ska vi åka in till land och mäta och väga. Tog på en piggkärr. Blå pearl. Den har varit het idag. På väggen. 8-7. Ser ut som en riktig älvkädde. Det var ju fjärde över metern idag då. Innan vi åkte ut idag så tog jag Tobbes vitlökspenna och så skrev jag dit Big Pike på min piggkärd. Och det verkar ju fungera för jag fick ju en 8,5 innan. Så det är bra att skriva vad man vill ha på dagen. Det får man som man vill. När det började mörkna fick vi ännu mer aktivitet. Nu fick Tobbe en gös här på piggkärr. Det var en riktigt fin gös det där. Det var den. 4,5 kanske. Den är jag nöjd över. Det är bra Tobbe. Stor abborre.